Då tar vi oss in i fas 2 av det dispositiva tvistemålet, nämligen svaromålet. Fas 1 var ju stämningsansökan där kärande stämmer svarande. När en korrekt stämningsansökan har skickats in till tingsrätten så skickas den ut till svarande, som alltså den motparten till kärande, den som blir stämd helt enkelt. Och svarande ombeds då att svara på den här stämningen, på det här käromålet. Och det är det som kallas för svaromål, när svarande då svarar. Ganska logiskt begrepp faktiskt, det här med svarande och svaromål. Lite mer logiskt än kärande och käromål, kanske vi tycker, inte vet jag. Jag tycker det i alla fall. Att svara på någonting är ju att du riktar en anklagelse mot mig och då svarar jag på det. Vad tycker jag om din anklagelse? Stämmer den? Stämmer den inte? Varför stämmer den? Eller varför stämmer den inte? Svaromålet ska enligt rättegångsbalks 42.7, 42 kapitel 7 paragraf innehålla följande. Om det är så att man inte vill att det ska hållas någon... Att den här rättegången inte ska kunna genomföras, så behöver man invända mot det genom att man lyfter relevanta så kallade rättegångshinder. Det kommer jag inte prata så mycket om vad det är för någonting. Viktigare kanske, eller mer vanligt i alla fall, är ju att man har med det här, och det här måste man ha med. Om man medger eller bestrider kärandens yrkande. Om jag är svarande och så får jag yrkandet riktat mot mig här att jag ska betala 10 000 kronor för att jag har lånat 10 000 kronor. Och jag tycker inte alls det. Då bestrider jag. Då säger jag, jag bestrider. Det finns inget sådant avtal om lån av pengar. Jag är inte skyldig kärande de här pengarna. Då bestrider jag. Om jag medger, då säger jag, ja, jag medger. Det vill säga att jag är skyldig 10 000 kronor eller vad det nu var jag sa. Och jag kommer betala de 10 000 kronorna också. Kommer vi in på längre fram vad konsekvensen blir om jag medger. För då går vi liksom inte vidare. Det är det som är konsekvensen då. Utan då avslutas processen med att jag betalar mina 10 000 kronor som jag var skyldig. Men om jag bestrider så kommer processen gå vidare. Eller om jag medger bara delvis men inte fullt ut så kommer processen också gå vidare. Om jag bestrider, om svarande bestrider kärandens yrkande, så ska man ange en grund för detta. Precis som i stämningsansökan så hade man ju, man hade sitt yrkande och så hade man grunden. Varför yrkar jag det här? Och samma sak här då. Varför bestrider jag det här? Vilken är min grund? Vad är det för omständigheter som jag vill anföra? Och precis som kärande som var skyldig att redogöra för sin bevisning, så är även svarande skyldig att redogöra för sin bevisning i sitt svaromål. Vad de olika bevisen som man då ämnar använda ska bevisa. Vad är det som ska styrkas med respektive bevisning? Precis som tidigare så är det så här att det här egentligen är en process som inte bara är indelad i tre tydligt avgränsade faser, utan här pågår en utväxling av dokumentation fram och tillbaks mellan parterna under ganska lång tid. Vi kommer se det att det tar ganska lång tid från att processen startar genom stämningsansökan till dess att dom avkunnas efter huvudförhandling. Och vägen fram till huvudförhandlingen kantas av många strapatser, ofta, nämligen de här fram och tillbaks, här kommer jag med ett dokument som ska bevisa något och sådär. Hur ställer man sig till det? Och så? Och också faktiskt är det så att man träffas i rätten, tingsrätten tillkallar båda parterna och så försöker man komma överens under vägens gång och sådär. Så att det är en ganska lång väg fram. Men man kan säga att någonstans i den här processen så ska liksom både kärande och svarande presentera sin bevisning och vad bevisningen ska styrka inför huvudförhandlingen. Så att det viktiga är att det får inte framkomma en massa ny information, ny bevisning och så under huvudförhandlingen, utan då ska allting redan vara känt för parterna.
Även här har vi två olika mallar. Den ena går till Domstolsverket, precis som vi hade en mall länkad till Domstolsverket vad gällde stämningsansökan, så finns det en också för svaromålet. Här ligger då för de som är mina elever i rättegångsspelet mallen till den som vi använder. I alla fall 2023 när jag spelar in det här, sen kanske det ser helt annorlunda ut andra år. Det vågar jag inte lova nu. Det gör det ju förhoppningsvis att vi gör någon form av uppdatering av vår undervisning. Vi går vidare. Just det. Lite mer detaljer kring svarandens inställning. Det sa jag att jag skulle komma till. Vi hade ju här kärandens yrkande medges eller bestrids. Man kan då bestrida, som jag sa, och då menar man att käromålet är helt felaktigt. Jag håller inte med alls i det som du säger. Jag kan också medge käromålet, precis som jag sa, och då blir konsekvensen att processen avslutas. Domstolen måste då följa detta i ett dispositivt tvistemål. Här var ju en väldigt viktig skillnad mot det indispositiva tvistemålet, där man under processen liksom inte kan komma överens på det här sättet, utan där måste domstol avgöra. Men i det dispositiva tvistemålet så kan ju parterna själva komma överens. Så är det så då att svarande medger käromålet, då kan inte, även om tingsrätten tycker att det här verkar konstigt, så kan inte tingsrätten gå vidare med processen, utan då avslutas det. Om man inte svarar alls, då blir det någonting som heter tredskodom. Och det här framgår av rättegångsbalks 44.2. Och då förlorar man på walkover, kan vi kalla det, som inom idrottsvärlden. Att man inte dyker upp till matchen, helt enkelt. Om man inte dyker upp till matchen så förlorar man. Om man inte svarar på stämningsansökan så förlorar man. Då vinner helt enkelt kärande i enlighet med det yrkande som man hade i stämningsansökan. Däremot, om så sker, så kan man begära återvinning enligt bestämmelse i 44.9 rättegångsbalk inom en månad, och då ska målet tas upp igen. Men helst så ska man ju svara såklart, så man slipper den här processen. Sen är det, som jag nog också var inne lite grann på, att jag kan göra lite av båda, höll jag på att säga. Jag kan förvisso bestrida det rättsförhållande som du hävdar finns. Om det handlar om ett skadestånd till exempel, så kan jag säga så att nej, jag är inte skadevållare här. Du har alltså inte rätt till skadestånd, för att jag håller inte med om att jag har vållat den här skadan genom uppsåt eller av oaktsamhet, utan det var en olyckshändelse som inte ska generera skadestånds, att jag ska vara skadeståndsskyldig då. Till exempel, då säger jag det. Jag bestrider yrkandet gällande skadeståndsskyldigheten. Men jag kan vitsorda skadeståndet. Och det betyder att jag säger att om det skulle vara så att jag förlorar, det vill säga att tingsrätten kommer fram till att jag faktiskt är skadeståndsskyldig, ja, då är det ett korrekt beräknat skadestånd. Om jag har repat grannens bil, så kanske grannen har yrkat 10 000 kronor för lagerskadan. Jag kan då säga att nej, jag har inte repat bilen på det sättet som kärande säger. Men däremot, om det skulle visa sig att tingsrätten tycker att jag har det, då är 10 000 kronor en korrekt framräknad siffra för vad det kostar att reparera bilen. Så i så fall så är det det jag ska betala. Kan ju tyckas lite märkligt att man säger nej, men ja. Men så kan man göra. Och det har stor betydelse sen för tingsrättens möjligheter när det kommer till domen sen. För då kommer vi se att då kan man inte, tingsrätten kan inte utdöma liksom ett lägre skadestånd då än det som jag har vitsordat. Och inte heller högre än det som kärande har yrkat. Dessutom så är det faktiskt så här att i den här processen eller det här steget så kan det vara så att kärande ändrar sig. Här har jag ju sagt att jag kan medge och då sluta processen. Kärande kan också ändra sig och efterge sin talan. Jag håller med svarande. Nej, så att målet ogillas helt enkelt och dras allting tillbaks.
om man efterger sin talan. Jag ska säga att jag är inte jätte 100% säker på vad det vad konsekvensskillnaden är här mellan att efterge sin talan och återkalla sin talan. Det borde jag ju grävt lite djupare i, men det gör jag inte, så att det får ni gräva i själva, eller så får jag väl kolla upp det sen. Jag vet inte, jag har inte grubblat så mycket över det, om jag ska vara ärlig. Det känns ungefär som att konsekvensen blir samma, men det kanske inte alls blir. Det borde bli så att målet i alla fall inte drivs vidare i båda fallen. Om vi då tar det sammanfattande exemplet som vi följer genom hela den här lektionsserien, så har vi då ett yrkande utifrån bestämmelse i skadeståndslag, där Daniel har av vårdslöshet förstört Martins cykel och att jag ska förpliktigas att till Martin betala skadestånd om 5000 kronor. Det här har vi haft upp en gång innan då. Och nu är vi på svaromålsprocessen, och då är jag svarande Daniel, och Daniel förnekar att han genom vårdslöshet har förstört Martins cykel. Det vill säga, Daniel bestrider yrkandet. Det yrkade beloppet vitsordas i och för sig som skäligt. Och det var det jag pratade om alldeles nyss där. Att nej, jag är inte skadeståndsskyldig. Men om jag är det, ja, då är det ett korrekt framräknat skadeståndsbelopp. Jag vitsordar beloppet. Bra, det var nog hela fas 2 om svaromålet.